Hohoho! Hej och välkomna ska ni vara till en lite sen custom map-video. Men det är fortfarande fredag, hoppas jag. Jag spelar in det här 19.04, så att jag hoppas att det hinner renderas klart och jag hinner spela klart mappen tills idag helt enkelt. Det här mappen heter Den konstiga destinationen och det är Sibby03 som har gjort den. Vi ska se om vi kan se här hur det här fortlöper. Story och regler. Vi kollar i dessa. Vi börjar med storyn. Nej, det gör vi inte alls. Vi börjar med regler. Ha kul. Använd inga hacksmods. Placera A-block. Ta i sönderblock. Fuska inte. Jag måste säga det här att där är extraordinärt stilrent. Det är... ja, typ överflödig regel, ha kul. Ja, jag ska försöka liksom. Så här, ja, men alltså, det där är liksom inte en regel. Det där är en rekommendation eller en önskan att ja, du ska ha kul när du spelar. Ja, okej, ja. Det där är en bra regel. Använd inga hacks eller mods. Eller ja, det är en regel för den här mappen helt enkelt. Placera i utblock, ta i sönderblock. Fuska inte. Bra. Fuska inte, tycker jag i alla fall, täcker in 3 och 4. Hur som, vi går vidare till storyn. Du vaknar upp i ditt rymdskepp och undrar var är du? Eller var du är? Efter en stund inser du att du måste somna i ditt skepp. Och du går och kollar om ni är framme. Du ser att destinationen har ändrats till en skylt som inte ens fanns där igår. Du ser även ett sprängt hål i taket och går för att kolla upp det. Ja, ska jag gå och lägga mig först? Gå och lägga mig. Kommer det bli dag då? Nej, han har fixat sånt. Vi springer över. Spelreglar uppdateras. Vad är det här? Läs den sessionen innan du går och på det. Läs destinationen innan du går på denna plate. Jaha, på denna plate. Vänta då. Läs destinationen. Nu ska vi se här. Till rymdbasen, till månen, till... Okej, vad händer om vi kliver upp här då? Nu ska vi se. Landa i grassramen. Någonting här. Där. Men den är ju under här. Man ska först hoppa ner och sen klicka in. Ja. Nej, jag tror att vi börjar med det här då. Till rymdbasen, till månen, till... Nej, vi tar det i ordningen. Nähä. Rymdbasen till... Nej, det här var ingen som funkar. Okej. Det där var destinationen för som det här rymdskeppet kan åka till, men ändå inte kan. Vi är på en... Ja, man skulle ju kunna tro att det här är en planet som är jorden. Men det här är inte. Det här är en annan planet. Låtsas jag som. Woo! Jäsikens vad jag är sicker på det där. Ja, jag blir imponerad av min egen förmåga. Framförallt eftersom jag har druckit 2 glas vin. Du klarade dig. Du klarade dig. Bord från skeppet, men... jag förstår inte grammatiken där om jag ska vara helt ärlig. Vi lägger upp dem där. Och sen tar vi aliens och kollar i den. Du hade rymt, men du landade rakt i felan. Fällan. Jag vet inte, jag vill inte uttala det här som fällan. För det ska vara det här, men det är 2 L i alla fall, så det har varit skitsvårt att snubbla över. De onda aliens hade förberett detta. Du måste nu ta dig ut ur grottan och hitta ett skepp att fly med. Nej, överlag så är det bra stavning, men det är väl ett och annat stavfel. Så att det är
helt okej. Jag tror att vi får en hoppförmåga här kanske. Där kan vi inte hoppa upp. Ekträ. Jag får inte placera ut block. Två ekträn kan jag ekträ plank ut av. Och med det så kan jag göra en pickaxe. Men alltså, Ah, okej. Okay. Jag tror att jag ska göra stegen. Man inte gör sådär, utan man gör sådär. Och så har vi pinnar. Sådär, då har vi sex stegar. Och vi tar och sätter ut dem här. Så. Och hoppar hit. Hoppar dit. Så går vi hit bort. Hoppar in där. Det skulle vi inte gjort, utan vi skulle ha fortsatt upp så här. Och hit. Nej, nej. Nej. Haha! Ah, okej. Okay. Men! Jaha. Nej. Det var... Da, da, da. Puh, det var bara en dröm. Jag har behållit fyra stegar. Och allting är som... Speglar har uppdaterats till månen. Till. Var det tänkt att den här mappen var slut här då, eller? Att det här är ju... Jag vet inte. Där var tom. S-stationen. Jag kommer tillbaka till samma ställe. Det andra är gräsramen. Det här är identiskt. Vi hoppar ner. Nu ska vi se om jag är så duktig. Åh då. Så duktig är jag. Du klarar dig bord från skeppet. Men ja. Här är ju samma mapp. Och här är mina stegar. Vi kör mappen en gång till. Och sen konstaterar vi att... Den här mappen var nog kanske inte den längsta alls någonsin. Men det passar yppligt bra idag för att jag har nog inte riktigt tid om jag ska få ut den här videon idag. Att spela ytterligare en mapp eller ytterligare fem mappar. För att ibland så finns det inte så mycket nya fina mappar på min hemsida att spela. Det finns ju sen förra veckan fler mappar, men det är väldigt få som... Den här veckan typ mest lovande av de nya som fanns från förra veckans video. Där, vi har kommit hit. Ska vi försöka trolla? Yes, vi... Nu har vi ett litet... Där är rymdskeppet, alltså. Där har vi ett får. Hej, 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 hej. Ja, jag vet inte om jag ska ge den här mappen ett betyg eller om jag ska hitta på en egen parkour någonstans. Så att jag får lite. Jag vet inte. Vi tar då. Jag är i... Sånt läge, yes. Okej, okay, då kan jag inte ta sönder. Eller jag kan ta sönder, men jag kan inte placera ut. Eller plocka upp blocken. Så, ja nej, men då sätter vi ett betyg på den här mappen. Det här var väl en kalkonmapp utav rang, tänkte jag säga. Alltså, väldigt lovande början, men sen var det så här, nej, jag orkar inte göra något mer, tänkte skaparen. Och sen gjorde han inget mer. Och så har vi en mapp som, ja, känns som att den spelar slut på 5 minuter. Men jag spelade igenom den 2 gånger så att ja, var väl kanske lite längre. Hur som! Ja, några poäng för att det var snyggt uppstyrt här liksom. Och sen här nere. Jag vet inte, det här var en challenge liksom. 2 challenge egentligen.
hoppa ner i det här hålet och sen där. Men alltså, ge mig i alla fall 5 uppgifter brukar jag tycka är lagom. 5, 6, 7. Jag vet inte. Alltså runt, ja, mellan 5 och 7 uppgifter, det är lagom. För en del, de kan ju liksom bara, ah, okej, okay, du har en uppgift här, så har du en uppgift där, så har du en uppgift, får du springa 500 kilometer och så vidare och så vidare. Och ja, det blir lite för kort. Så att det här var helt för kort. Eller jag ska inte säga om de här, ja, en del av så här 20 uppgifter och så ska man springa 500 meter mellan varje liksom. Och det blir på tok för långt. Det var det jag försökte säga först, men jag tappade tanken där en stund. Hur som, ett betyg på den här. Vi sätter på en skala till 37. Så får den här 9. 9 av 37 får den. Ja, det var ett bra betyg. Vi klättrar ner här. Går och klättrar ner hela vägen. Utan att ta skada, så att säga. Och så hoppas jag att ja, gillar den här videon. Eller gillar ni min insats i videon, så får ni jättegärna trycka på gilla. Gillar ni mappen i sig, så får ni trycka gilla också. Men skriv där om ni får tag på den här killen som har, eller ja, tjejen hen som har gjort mappen, att ja, det här var en bra mapp om ni gillade det. Hur som, ja, på återseende helt enkelt. Puss och kram, hej.